Och då så säger jag välkommen till Karin Svensson, ordförande för Riksorganisationen för tjejjourer och kvinnojourer i Sverige. Och välkommen också Petra Östergren, du är doktorand i socialantropologi som skrev en avhandling om den svenska sexköpslagen vid Lunds universitet. Stämmer. Och du är kritisk mot den svenska sexköpslagen, varför det? Det har jag varit i nästan 15 år sedan den infördes, eftersom jag då träffade människor som själva sålde sex som var väldigt oroliga när den skulle införas. Och sen när den väl infördes så följde de här personerna och märkte att de faktiskt inte fick några positiva effekter av lagen, tvärtom, utan de blev ytterligare stigmatiserade, mer rädda och kände sig framförallt överkörda av svenska myndigheter, att de inte hade blivit konsulterade i den här processen när man skapade lagen. Karin Svensson, kvinnorna som säljer sex eller de personer som säljer sex känner sig mer stigmatiserade idag av den här lagen? Alltså, vi ser ju prostitution som en form av mäns våld mot kvinnor, och vi ser ju också att det aldrig är kvinnans egna val. Det är ju inte ett val, ska jag leva i prostitution, ska jag gå och börja studera eller ska jag ta ett jobb på ICA? Och vi ser ju att sexköpslagen är bra för att den sätter fokus på den som faktiskt har ett val. Men kan du hålla med om den här kritiken om att den ökar stigmatiseringen? De vi möter tvärtom känner en väldigt trygghet i att det inte ligger till dem att analysera det de har varit utsatt för, utan att samhället faktiskt har talat om att det är ett brott. Så vår uppfattning är att kvinnorna tycker att lagen är en trygghet och också hjälper dem att ta sig ur prostitution. Ja, jag har ju hört Rock säga det här tidigare, men jag har aldrig sett någon dokumentation på vilka som har sagt det, hur många har sagt det. Är det här kvinnor som har då sökt sig till jourerna för att de har utsatta för våld? Så det är väldigt svårt att avgöra det här uttalandet som Rock säger. Men däremot, om vi bara tittar på Anna Skarhes utvärdering av lagen 2010, det konstaterar ju hon att lagen har ökat stigmat mot de som säljer sex. Alltså, vi ser ju att väldigt mycket skam och skuld läggs på kvinnorna, och det är ju synd att man plockar ut en grupp när det är så att alla kvinnor som utsätts för mäns våld fortfarande läggs väldigt mycket skuld och skam på kvinnorna. Jag tror att det här så, också... så är det ju, men vi ser ju inte att man lägger mer skuld och skam på kvinnorna här. Vi kan inte heller se att det skulle vara annorlunda om inte lagen finns. Utan vår uppfattning av dem vi möter, och det får vi också stöd av polisen som är praktiker, av socialarbetare, är ju att uppfattningen är att man finner stöd. Så den fungerar? Nej, den fungerar inte. Den fungerar inte heller ute efter lagstiftarens önskemål. Den har inte förändrat attityder, män köper fortfarande sex och så vidare. Men jag tror att den stora skillnaden här, den stora skillnaden är att mellan oss, det är hur vi definierar prostitution. Rock ser det här som mäns våld mot kvinnor, och tycker man att det är det, då är ju sånt här resonemanget helt logiskt att män då ska förbjudas köpa sexuella tjänster. Men om man däremot tittar på vad sexarbetare själva säger och vad forskningen säger om vad det är, så är det inte våld, utan det kan ibland innehålla element av våld, men det är inte alltid. Det är en väldigt mångfacetterad verksamhet, och jag menar att lagstiftning måste följa verkligheten, inte ett ideologiskt ställningstagande. Men samtidigt, om samhället då säger att det här vill vi inte ha, det här är fel, är det inte då rimligt också att man sätter ner foten och markerar det? Det kan man göra, men kan man inte göra det på ett sätt där folk inte tar skada? Kan vi inte i så fall hitta en lagstiftning som både markerar eller ställningstagande som säger att det här är inte önskvärt, men det är inte heller önskvärt. Hur skulle det se ut då? Man, till exempel kan man titta på avkriminaliseringspolitiken som man använder sig av i en delstat i Australien eller på Nya Zeeland, där man då har tagit bort all kriminalisering och istället ger personer som säljer sex ökade rättigheter att säga nej till sina kunder, att kräva kondom vid samlag och även att sluta från en dag till en annan. Jag skickar inte det ändå en signal att det här är okej? Ja, det skickar en signal om att det här handlar om mänskliga rättigheter för en väldigt marginaliserad och utsatt grupp människor. Så tänker jag, om vi ska prata om signaler, så ska vi tänka på hur uppfattar vi den här gruppen människor och vilka rättigheter vill vi ge dem? Det är signalen. Karin Svensson, jag tänkte bara fråga. I Länsstyrelsens genomgång, den som Stockholm gjorde, en nationell genomgång över Sverige, så sa man att prostitutionen kan ha minskat på grund av den här lagen, men det går inte att slå fast. Är du säker på att det är så?
Alltså, vi ser att prostitutionen inte har ökat som den till exempel har gjort i Tyskland där man har sett prostitutionen fri. Men det stämmer inte. Det kan man inte säga. Men tanken var att den skulle minska. Att frågan är ju också vilket samhälle vill vi leva i? Vill vi leva i ett samhälle med bordeller? Eller vill vi leva i ett samhälle som faktiskt tar de utsatta kvinnorna som utnyttjas systematiskt sexuellt? Finns det inte en risk här att ni då ser att det här är fel och så gör man ett ideologiskt ställningstagande, men gynnar det verkligen de som jobbar inom prostitutionen? Alltså kvinnor i prostitution, vi ser ju att det inte är ett fritt val. Det är ju liksom utgången. Och vi ser ju de som kommer till oss att det kan vara ett konsekvens av våld, hot, som de också hade med inslaget. Men gynnar det kvinnorna, att, eller de som jobbar som prostituerade, att det också finns en lag på det här sättet som säger att det här är inte okej? Absolut, att det gynnar kvinnorna. Man kan ju inte lagföra någon när man inte har ett fritt val. Det är ju därför sexköpslagen är så bra, för att de sätter fokus på den som och här har tycker jag också möjligheten. Att här finns också en springande punkt, och det är vilket slags samhälle vill vi ha? Vi vill ha samhälle med bordeller, säger du. Och jag säger, vill vi ha samhälle som kränker människor, deras mänskliga rättigheter eller inte? På vilket sätt? Och vill att inte respektera det de säger. Om vi inte nu tittar på vad de som säger som kommer till de här jourerna, utan tittar på vad forskningen säger, så säger de att många fattar ett beslut att göra så här. Och det tycker jag är skrämmande med den svenska debatten, det är att den är så forskningsfientlig. Där får vi sätta punkt för den här debatten ikväll. Tack så mycket bägge två för att ni kom hit. Tack.